Välkommen till Johans Pokémon Go. Och nu ska jag äntligen få strida med mina Ditto, helt underbart. Fem Ditto har jag fångat, eller om det blir, och så en liten Magikarp där som bara ligger där. Så ska vi se, mina fem Ditto kan slå en Vaporeon på 2616. Så vi går på direkten. Högsta Ditto. Och vad händer nu? Transform. Såg ni? Alltså den hade 546. Och nu fick den 2546. Och den kan göra specialattacker. Jag vet inte hur starka. Om jag byter ut den här nu då. Se om den klarar sig. Nej, den fick den andra. Okej. Okay. Jag fick 2344. Vi får se om det här går. Jag dodgar inte, jag kanske ska göra det. Det är bara så. Där kom den. Hoppa lite åt sidan. Den attackerar ju mycket långsammare än en riktig Vaporeon. Och där då, ja, det kunde inte göra någonting. Nästa Ditto, hur blir det då? 1000. Oh! Shit. Transformeras då. Transformeras fort. Tack. Alltså jag tror på mina Ditto, jag tänker inte ge upp. Sen har jag bara Magikarpen. Ja, en Ditto kvar. Och nu kommer Magikarpen. Kolla. Kolla skadan. Kolla där. Hej då. Okej, fem Ditto lyckas inte slå Vaporeonen. Inte som jag kör i alla fall. Noll erfarenhet. Okej. Och nu har de svimmat. Okej, det var allt för Johans Pokémon Go. Då får ni se i Dittos 3. Den blev alltså, jag vet inte hur den dubblades, men den blev i alla fall mycket starkare. Den här blev ju 2546. Så de höjs olika. En som var 86, det blev typ 400. Ja, men det var klart nice att se. Ditto är, ja, det var grymt kul att strida. Like och prenumerera. Tryck gärna på nästa klipp och kommentera gärna om ni har stridit mot en Ditto och lyckats vinna och vad som hänt för er. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra!